Nu är vi på väg till din MC. För där har jag lämnat in en Duron heter det, cykeln. Jag kallar det för cross förut. Det är helt fel. Jag har blivit tillrättavisad. Så att Enduron är på din MC. För jag ramlade ju så många gånger tidigare. Så jag tänkte jag måste ju förstärka den lite med diverse prylar. Så vi åker dit och kollar vad de har gjort. Har Lelle kommit? Så jag tänkte Lelle, nu får du... Vad har vi gjort? För jag ramlar ju fem gånger. Ja, men idag så har vi satt dit nya gummiantag som är förstärkta i änden. Som ja. Är lite hårdare. Så jag kan ramla på dem. Och sen har vi stoppat dit kolfibergrepp. Koppling och broms. Är de mer hållbara? Alltså? De är lite mer hållbara. Ja. Plus en annan twist som många inte tänker på. Det är när det är sånt här kallt väder som det är nu. Mm. Så blir man inte lika kall om fingrarna. Jag åker en liknande variant fast i aluminium. Men då tejpar man dem med typ så här hockeytejp eller något. Jaha. För att när du ligger med fingret på ja. Så blir du superkall om fingertoppen. Så att de här påverkas inte. Smart. Så det är en twist som många inte ens tänker på. Ja. Sen har vi limmat och reparerat lite grann här så att det inte ramlar isär. Ja, just det. Perfekt. Och sen ser jag... Vi har beställt lite grejer. Det här också, eller? Nya fotpinnar. De här är lite lägre. Ja. Och det gör att det här problemet som du fick då när vi... Höjde pedalen för att du ska få plats med foten. Exakt. Som gjorde att du även krökte pedalen. Ja. Och har käkat den i kedjan. Precis där ja. Mm. Ja. Och det här gör ju att 6 mm lägre fotpinne innebär att du får ju mera utrymme in under. Mm. Så det här är det som väldigt många väljer. Så det är bra. Den är också bytt. Plattan. Förstärkt. Precis. Man har en kraftigare motorkåpa. Och det finns en twist på det där också som gör att du får lite mer. Det är många... elitåkare som använder det, för du får lite mer oljevolym precis runt kopplingen. Aha. Det låter kanske larvigt, men om du får i kanske en halv deciliter till, som gör att kopplingen får ju då indirekt mer kylning av att det är mycket mer olja i det utrymmet där kopplingen är. Okay. Så det blir en liten twist på det, så att den tål lite mer stryk och man kan kanske klippa in en sten utan att ja, precis. Jag ramlar ju på den här ofta. Och i kombination med att den är lite bredare, vilket gör att det blir mer utrymme här innanför. Mm. Så det är bra. Och sen tror jag nog faktiskt att det eventuellt kom en sadel precis för typ 10 minuter sedan med budet. Så att vi kanske kan hinna på till det. Om inte vi ska ut nu. Nej, men jag väntar. Nej, men då gör vi så. För grejen är jag hade ju för hög sadel, jag nådde ju inte ner. Så nu ska vi byta den. Så, nu ska vi bara få bort det här. Original. Och sätta på en sån här. Seat cover. Mer grepp, helt enkelt. Får vi testa det, om det hur det känns. Ja, nu börjar det likna en sadel. Ska vi bara klippa bort det där. Thank you. Då är det färdigt ut och motionera lite. Ja. Titta, nya sadeln är på. Snyggt. Värt att tänka lite grann. Ja. Det är att när man ligger ner och åker så att säga, trillar. Ja. Och i det här fallet nu så har du till och med lyckats krökt sidostödet. Så när vi smort upp och rätar till det lite grann. Okay. Det kan vara värt att tänka på. Ja. Du märker när du sätter dig på cykeln så är det bra att känna att det verkligen hoppar upp som du ska. Ja, okay. Och är man osäker kan man till och med sätta på den lilla gummisnodden. Just det. Ja, den är ju smart. Du åker inte den ner. Det är vanligt när du kommer den. Då stannar ju stödet här. Ja. Du ser, du har en tendens till att vilja göra det fortfarande. Ja. Så du har krökt den här bygeln och krökt fästet. Mm. Det är sådär. Det är... Nej, men kul. Det är roligt. Ja. Men som vi säger, don't break a leg. Nej, exakt. Och sen syns vi om ett par timmar igen. Ja, det gör vi. Aha. Bra. Ha tack. Bra. Hej. Tack. Precis. På med frilarna. Sadeln är på. Diverse förstärkningar är på. Nu åker vi ut och testar. Bra väder. Se om vi bara ramlar fyra gånger idag. Ja. Se om Mats är klar här. Han bara ska hjälpa ner med hojen så kör vi. Och grejer.
Jobba. Ja, vi kör där. Eller? Är det där? Det blir kaxig och ramlar snart. Ja, exakt. Fan vad kul det är alltså. Va? Oj. Men du? Andra gången i hela mitt liv som jag kör enduro. Och den här gången var det fantastiskt. Helt klart. Det var ju liksom, jag var mer avslappnad. Höll mindre spänd i styret. Körde mer lugnt. Höjde blicken långt fram. Som jag lärde mig, Lelle sa. Knip ihop med fötterna. Ställ upp och titta långt fram. Och ha fart. Och sen får hojen gå som den gör. Och den gjorde det. Men jag ramlade inte. Förrän jag körde sakta och tittade ner. Ja, då ramlade jag direkt. Så att, men vilken sport den duro. Helt fantastiskt. Du åker ut i skogen. Över stock och sten och berg och backar och allt plötsligt. Så bara, förstår du inte. Armarna börjar ta slut. Och venerna, det börjar funka liksom inte längre. Så, nej, då är du helt slut i hela kroppen. För att du har kört i en timme. Och vilken träning. Vilken jäkla träning det är. Så bra. Och framförallt, du tänker ju inte på någonting annat. Så här äter du mycket på jobbet eller mycket hemma eller sånt. Så när du kör en duro, det går inte att tänka. Det går liksom inte att tänka på något annat än att hålla dig på stigen. Eller backen eller vad det nu är. Nu ska vi till Lelle igen, din MC. Han ska sätta på lite mer prylar. För om inte det hade kommit än. För att säkra upp hojen då när jag lägger ner. Så vi åker dit. Tjena. A few moments later. Då har vi satt på ett extra skydd så vi behöver skriva ner bak. Just det. Vad gör den då? Den där skyddar om du kör mot till exempel en sten. Ja. Om du kör mot en stock. Den liksom glider under hela svingarmen på cykeln. Så finns det en stor risk att man slår i bromsskivan. Ah, och då slår den här ut istället för att den knäcker till skivan. Just det. Så det blev okay. Den stora skivan där. Sen när vi är på motorkåpan.
som innebär att man, ja, just det, där slår in sten till exempel än en gång. Ja. Du har redan varit och skrubba i lite grann. Ja, jag där. Vet. Ja. Och det gör ju att då kanske man inte knäcker hål i den kåpan lika lätt. Nej. Sen en förstärkning. Är det här också eller? Nej, den var. Nej, det där går inte. Ja. Och sen har du en förstärkning här. Jag sitter två stycken öron här i svingarmen. Ja. Och kedjestyraren här som du ser också har fått lite stryk. Just det. Slår också i stenar. Ja. Och då är det den här bara för att skydda de här två öronen. Liksom knuffa ut den ytterligare. Okej, okay, jag fattar. Ja. Ja, men skitbra. Så och sen... Sen ska vi ha nya fjädrar, eller vad sa du? Vi ska byta gaffelfjädrar, ja, och stötdämparfjädrar i bak. Ja. Som gör att cykeln kommer gå lite följsammare för dig. Ja. Gå lite lägre framförallt, tror jag. Men som det är nu, du tycker att den är väldigt hög. Ja, och det här och liksom, med frihäng och åkhäng och så stämmer inte riktigt. För du har nog lite hårda fjädrar för vikt. Ja. Det är så det är. Grymt. Och vad tror du, då kommer vi tillbaka hit. Då ringer precis, du mig. Precis, men så fort fjädrarna kommer så kör vi någon sån här super drop in. Perfekt. Kåsan depå liksom. Ja. Bara in, ut, kör. Ja. Ja, men vad skitbra. Då gör vi så att vi slutar vloggen här. Och så nästa vlogg kommer handla om hur jag, eftersom jag tror att jag är så bra på att köra, så har jag fått hjälp av en kille som kommer visa mig hur jag ska köra. På riktigt alltså. Ja, tja.